Nu är vi i Satsparken. Det är trevligt sådär. Men det var lite skräp här. Jag tror ungdomarna har roat sig. Man bryr sig om miljön. Här ser vi också några som har varit här. Så viktigt miljön här. Det är klart det är det ju. Glas. Det är glas. Och vovar som går här. Stackars vovar. Ja, här är Vanköping här. De har gjort om skylten, eller var det så här förut? Ser ut som en liten ny. Det är fint. Här har de gjort ordning också ordentligt. Man ser bra. Så har de gjort så här på märken också. Så att det syns, det skuggade. Ja, det är det här som vi såg för länge sedan som var uppgrävt här. Här har de planterat och gjort fint. Det är alltså i Stadsparken här, de har gjort ordning. Jag vet inte om det var de här röda som blommade väldigt länge. Tror du var det? Se vad fint. Jag tror vi missade en sak. Jag vill gå tillbaka sen och titta. Och här har de en trappa också. Nice, den var nog inte här förut. Och en liten bänk. Ja, nu gick vi tillbaka. Jag ska filma här lite. Den här vill jag sitta på. Alltså det vi såg är ju inte kvar, de där sukkulenterna, vet du? Är det inte sukkulenterna? Evigt blommor. Ja, men sådana här var det väl mer av förut? Kan jag torka? Nu så klarar de sig helt enkelt inte. Det här såg inte så... Välvårdat. Nej, de har ju planterat någonting, men... Det har hänt här någonting. Ja, det här sprider sig. Det är ju lite tokigt. Ja, det kanske kommer igång nu. Att de rensar redan när sommarjobbarna får sätta igång. Kanske. Jag vet inte om de har någon sommarjobbare här. Men det här är fortfarande fint. Jag gillar det här. Ja, det är såna... Här ser man ju lite av det jag menar som var fler av för såna här. Det är som kalkstensskivor från annat sätt. Alltså jag menar blommorna. Mm. Jag tycker det växer ut ungefär en hel del. Det kanske är meningen då. Ja, men tror du det? Verkar tokigt. Ja, jag tycker också att det är konstigt. Här har de också. Det känns en lite halvt planterat riktigt. Mm. Ingen riktig plan. Halvt om halvt oskött. Ja, när de sköter det så kommer det bli ännu bättre. Det är bättre än det var förut. För här förut här, då var det liksom gräs. Högt gräs bara. Var det väl. Så det här var ju en förbättring i alla fall, tycker jag. Ja, det var lite blommor. Överlevt. Där är mannen någonstans. Oops. Vänta på mig! Jaha. Då var det hemåt. Fortare än kvickt. Mannen är hungrig, så nu gäller det. Då ses i nästa vlogg istället. Hejdå!